Bra där! Men sen, det är bra fäste då? Ja, ganska. Men vad fan, vad gör man för att komma lite längre upp då? Jag skulle vilja komma upp till där trädet. Ja, det har vi som mål. Mirja, hon kom lite längre. Är det tävling nu? Nej, det är det aldrig. Jag har en jord i byxorna här. Vad ska jag göra nu då? Nej, ram bäckon. Det är ram bensin. Uh-huh. Jag kan ta ner den om det. Tog den? Lite längre. Ellen? Ellen? Ja. Balansen åt dig med.